Nu ska jag öppna de här väskorna! Och nu tänker ni säkert så här. Vad är det där för väskor och vad ska de med dem till? Jo, det är så här. Jag har sedan länge varit besatt av ett program som heter Storage Wars. Kort och enkelt är att man köper andra folks förråd som man slutat betala för dem. Det är lite som att öppna olika mystery boxes. De har ingen aning vad man har köpt. Och då jag har pratat om det här mycket så har Emmas tittare snappat upp det här. Och då har han hittat ställe där man kan köpa bortglömda väskor. Från till exempel flygplatser som deras ägare inte hämtade upp. Så han var snäll nog att skicka två väskor från London till mig i Stockholm. Nu tycker jag fan, nu hoppar vi rakt in. Vilken väska tycker du ska välja, Andreas? Vi har en blå, vi har en svart. Vi köper en svarta. Svarta. Yes. Så där har vi safety first. Jag har sett på andra YouTubers i USA och England att det kan finnas rätt nasty shit i såna här väskor, så att jag vill inte ha det över hela landet. Är det ingenting i den här väskan eller vad fan är det som händer? Andreas, du har valt en dålig väska, känner jag. Tror vi har någonting här i? Du, det känns som att det är någonting här. Va? Vad är det där? Raka parad, bro. Är det hår på den? Ja. Va? Oh. Det är typ blod, alltså. Vad har de gjort? Till alla män där ute. Man kan inte ha så skabbig rakapparat. Alltså, ska jag liksom göra tillbaka mina pengar på den här? Vem skulle vilja köpa en sån här äcklig rakapparat? Om någon i kommentarerna vill ha den här, skriv en kommentar så skickar jag hem den här jättetrevliga till dig. Så kan du bli en lycklig ägare av den här. Jag vill att öppna sånt här skit hur länge sedan. Det ska bli så roligt, alltså. Vad är det första vi ser då? Tisha! Gud vad fin! Snyggare. Direkt från fängelset. Det känns som att är det fängelsetröja? Jag tror det. Ja, snygg. Prova den. Ja, jag vet inte. Vi lägger den där. Vad är det här? Från början säger jag bara, det ser ut som en fett tråkig tröja, eller hur? Det är någonting intressant här inne, tyckte jag. Känner du igen det här? Är inte det här Sims-loggan? Eller? Jo. Visst är det Sims-loggan? Det där är Sims-loggan. What? Ja, då vet jag att det är en kille eller tjej som gillar Sims, måste Sims. Det vara. Fan, ja. Konstigt. Hittills måste jag bara säga, världens tråkigaste väska. Okej, nu är det någonting jag inte ens vet vad fan det här är. What? Vad är det för någonting? Det är en jävla överdrag! Är det kuddöverdrag? Så märkligt. Vem åker med sånt här? Det luktar äckligt. Luktar det här? Vad luktar det? Luktar det typ? Det luktar typ gran? Eller vad är det? Inget. Nu kan jag bara säga så här. Jag kommer få värsta swaget, känner jag. Oj, oj, oj. Det där. Vad? Finns det någonting i fickorna? Nej, vad sjukt! Casino! Seafeld! Är det någonstans? Jag vill typ googla det. Okej, vänta, jag måste fan googla upp. Det är jättesjukt. Det låter som USA typ. Alltså, så här. Nej, det är Österrike! Aha, jag trodde att det var i... Men det ser jävligt flashigt ut alltså. Ser riktigt flashigt ut. Så då vet vi att den här människan bor eller har varit i Österrike. Någon med swag, någon som gillar Sims. Ja, lite konstigt. Tycker ni där hemma att jag ska rocka den här? Rösta här uppe nu. Är det här liksom min stil eller ska jag bara kasta den? Alltså det här var ju alltså, en sjuk kasin. Jättekonstigt. Okej. Vi kan ha gjort tillbaka våra pengar på väskarna. Kolla på det här. Oj. Alltså. Bro, du vet hur mycket jag behöver en ny dator alltså. Snälla. Okej. Såklart. Jag tror inte jag heller haft min dator i min väska. Ingenting. Det är väl bara så här Apple-klistermärken här i, antar jag. MacBook Pro! Fatta vad sjukt det här varit alltså! Ja, det hade ju varit riktigt sjukt under lågen. Den måste han ju haft med sig i handbagagen. Ja, jag hoppas inte att han är så dum eller så här. Varför ska han haft den här? Men jag vet inte hur mycket man ska gå in på det. Men nej, också strumpor är inte så jävla fräscht. Hey!
Oj, oj, oj. 20 pesos! Vi har gjort bak lite pengar på väskorna i alla fall. Den lägger vi här. Det är jätteweird. Vad är det för något? En dödskalle. Den här hoppas vi mer på nu. Det är stor väska i alla fall. Ja. Simströjan. Kommentera om du vill ha den så skickar jag den till dig. 100%. Jag vill ta en simströja. Men nu tycker vi hoppar på väska nummer uno. Är det uno? Dos. Thank you for flying with us. Så. Äntligen. Så vi har en John Travel väska. Är du taggad? Jag är fett taggad. Ja. Skulle du vilja ha den här? Snygga. Ja, väldigt. Grisen! Vad gulligt. Kasper, du har fått en kompis. Ah! Nu har vi en leksak till Kasper i alla fall. Det är alltid någonting. Oj. Stilen på den här bruden frågasätter jag lite. Och små fötter. Det känns jättesmått. En liten brud alltså. Jag tycker fortfarande att det är typ de fulaste skorna jag sett. Om jag är helt ärlig. Ett par badshorts! Okej, vad är det här? Min första tanke är så här. Det är typ så här kräftskiva. Eller? Är det inte det? Man hänger upp. Okej, ifall någon i chatten tänkte säga. Någon i kommentarerna vet vad det här är. Så säg det till mig. Vi har ingen aning vad det här är. För det här är ingen så här kräftskiva att hänga upp. För det här är ju själv liksom. Det är tomteskägg kanske. Ja, kan det vara det? Vi lägger det i bra höger här med grisen. Fick jag en brud där. Det känns nästan som att vi gör en liten haul här. Vi har smink. Vi har en borste. Bro. Jag kan ge det här till Emma eller så. Crystal College Gold Powered Eye Mask. Det här borde vi göra en video när vi testar de här. Jag tror det är eye mask. Det ska vara någonting under ögonen i sig. Det är guld. Fattar du? Det här måste ju vara special shit. Eyeshadow Highlight. Oj, den var sönder. Och sen så har vi lite mer grejer som jag inte orkar gå igenom för att det är för mycket smink för mig. Nej, den är ju i alla fall öppnad. Den är helt öppnad. Så har vi en sån här. Hårplattare. Plattång. Ett skär. Som är inplattat. 7000 armband. Fint. Ja. Okej. Men det här. Bro. Oj. En motto. Vad är motto? Är det här någon så här fake, vet du, kinesisk spel? Motto! Är det finsk telefon? Kan det vara Motorola? Ja, det kan det vara. Och vad är det här för prickar här? Borde ju ladda den här och se vad som är på den. Vad är det för laddare? Min-USB, vad är det för någonting? Jag kan inte ens. Ja, det ser ut som en min-USB. Likea den här videon om ni vill att vi ska öppna den här telefonen och kolla vad vi kan komma in här. Det är väl jävligt kul. Jättefint. Alltså den här bruden känns ju rätt party. Hon har varit på något somrigt ställe. Vad är det här då? Oj. Är det här en handväska? Da-da! Vad är det där för något? Ja, det är en BH, bra. Okej, här har vi ännu mer kläder. Den här titeln på den här boken var nog det roligaste jag har läst faktiskt. How to look good naked! Sådär! Bro, jag är fucking nöjd med det här köpet! Fattar du den här boken? Nu kan jag äntligen känna mig självsäker naken. UK 1099. Va? Hela väskans köp känner jag typ blev rättfärdigad på den här boken. Ska vi kolla i Andreas specialfack här då? Va? Okej, det här blir lite awkward på något sätt. För det här är någon annans. Ja! Jag gissar att det är vibrator, Andreas. Oj. Jag håller i någon annans vibrator just nu. Okej, nu har vi fått clickbaiten för idag. Jag vill inte röra den ner, den åker ner i den högen. Gud vad sjukt. Maria Sam T General. 360 euro. Jag vet inte, det här är kanske någon tunnelbanebiljett. Jag har ingen aning. Ni kan ju hjälpa mig i kommentarerna. Var är den här biljetten ifrån? Så kan vi få förklaring med den här bruden är och var hon har varit någonstans. Sen har vi någonting passande till den lilla leksaken. Den är tom ändå. Sen har vi lite... Behöver vi inte heller gå in på så mycket. Ja. Den här tjejen är ju... Alltså, vad? Vad gör jag med mitt liv? Jag har köpt det här. Jag äger det.
Och sen ett litet halsband tillhörande personen. Ja, men det här var väl fint, eller? Det här var snyggt. Det här är riktigt fashion. Det är ju inte konstigt egentligen, men det blir fett weird att jag äger det här nu, eller så här. Ja, det är dina saker. Det blir fett skevt. Jag tänkte bara att vi ska hitta feta prylar och kränga och sen så blir det en sexshop. Den här boken gjorde ju den här väskan. Så känner jag. How to look good naked. Nej, men det är sånt som händer på den här kanalen. Det är sjukt konstiga grejer som är kul. Så kan vi väl beskriva här. Alltså jag älskar hur mycket sjuka grejer vi hittar de här väskorna. Och det är weird, det är konstigt, men vi gillar det. Så glöm inte att trycka tummen upp nu ifall ni vill se fler videos där vi öppnar upp väskor. För förhoppningsvis kan jag få fler skickade till mig från London. Och om ni sitter på värsta tipsen så här. Det går att köpa förråd här eller väskor någonstans i Sverige. Tipsa mig i kommentarerna. Och annars får ni ha en sjukt grym dag. Prenumerera här uppe så syns vi snart igen. Och såklart så ska ni prenumerera så ni inte missar nästa video.